Ja, vad är det som har gjort att jag har kommit dit jag har gjort? Det är väl ungefär samma som för alla andra människor. Hårt arbete. Mycket arbete innebär det. Men framförallt så kan jag nog säga att en passion för det jag gör. Det vill säga jag gillar mitt jobb. De största motgångarna det är att inte riktigt lyckas att uppnå det man har tillsammans med klienten varit överens om att man skulle uppnå. Men den enskilt största motgången jag nog har varit med om, det är faktiskt när jag företrädde engelska investorer som visade sig vara den typen av investorer som du inte helst vill ha att göra med. Det vill säga, de var inte ärliga. I mitt fall så upptäckte jag ju efter ett tag då att det här inte var den typ av klienter jag ville ha. Och det är ju ändå så att en advokat får väldigt mycket sitt rykte genom de klienter man har. Och det slutade med att klienten gick i konkurs. Därför hela deras affärsidé var tokig. Kändes skönt att komma ur det och jag hade sedan en jättebra relation med den konkursförvaltare som tog över bolaget i fråga och vi löste allting. Det är nog en av de svåraste balansgångar man har i livet när man har ett arbete som man gillar. Man har folk som kommer till en, det vill säga smicker, man är åtrådd. Och då gäller det någon gång att höja blicken och fundera. För mig har då familjen varit en väldigt viktig del. Jag har naturligtvis då haft relativt lite tid över för familjen. Men den tid jag haft har varit väldigt viktig att den inte har fått avbrytas av arbete. Och jag har därför också skaffat mig fritidssysselsättningar tillsammans med hela min familj som vi alla gör tillsammans. Den viktigaste egenskap hos en jurist skulle jag säga är empati. För om man inte har förmågan att sätta sig in i hur andra människor tänker och i vart fall försöka förstå hur de tänker i besvärliga situationer så blir man inte någon riktigt bra rådgivare. För det är inte bara detta att vara duktig i juridik som alla som är på en advokatbyrå är. Utan just detta att förståelse för sin klient. Jobba på en advokatbyrå idag är väldigt mycket ett lagarbete. Och det viktiga för att göra ett riktigt bra jobb det är att man passar ihop och trivs. Grundförutsättningarna finns redan i form av bra betyg, bra erfarenheter. Utan den sista komponenten är att man ska fungera bra ihop med dem man ska arbeta.